Dels det här med att kvinnorna går till Versailles och hämtar kungen och vill visa kungen hur fattiga de är. Och de river Bastiljen och de har skrivit deklarationer om mänskliga rättigheter. I samma tid så sätter de faktiskt kungen i husarrest på slottet i Paris. Inne i Paris. De vill att han ska vara nära, mitt i Paris. Inte på sitt slott, utanför Paris. Husarrest, vad är det? Vad sa du? Husarrest, det är att du är fängslad. Du får inte gå ut ur hemmet. Du måste vara kvar i ditt hem. Du får inte gå någon annanstans. Och det slottet i Paris heter Tuileries. Där sitter kungen och hans familj. Och de får inte gå ut därifrån. Men de lever ju ungefär som vanligt. Men kungen bestämmer ju, han börjar bli orolig. Nu har han kanske förlorat hela sin makt. Och i filmen så sa de att han har två alternativ. Kommer ni ihåg de två alternativen? Vilka var de? Att gå med på det? Och förlora hela sin makt? Eller? Motattack, ja. Som du också var inne på. Vem? Motståndare. Han kunde alltså gå till motattack mot revolutionen. Och förlora makten. Och förlora makten, ja. Nej, det är inte säkert. Då kan han ju slå tillbaka och ta tillbaka makten. För det var många länder. Ni vet att kungahusen var gifta med varandra. Maria Antoinette som var drottning av Frankrike. Hon kom ju från österrikiska kungahuset. Och den franska kungen hade ju varit väldigt mycket släkt i Spanien, va? Vad heter de? Bourbon eller vad de heter. De här kungasläkten. Och österrikiska armén stod på gränsen till Frankrike. Tyska, preussiska armén stod också på gränsen. Spanska armén började också röra på sig för att hjälpa den franska kungen. Så kungen tänkte sig, jag flyr. Och tar mig till mina släktingar i de andra länderna. Så kan vi tillsammans slå tillbaka Frankrike. Och folket, så jag kan få tillbaka min makt. Så han tar sin familj och flyr. Med hjälp av en svensk. Som heter Axel von Fersen. Han blir sen stenad i Gamla stan. När han kommer tillbaka från Frankrike. De sticker iväg, det såg man på filmen, va? De var utklädda till tjänstefolk. Och i en liten by som heter Varennes. Nära belgiska gränsen. Så ska de byta hästar. Ni vet, man då hade ju bara häst och vagn. Och då måste man ju byta hästar av hästarna. Fixar inte att fortsätta rida. Och då är de tvungen att stanna. Och då ser de att det är ju inte tjänstefolk. Då upptäcker de att det är kungen och drottningen som sitter där. Klara? De ser kungen och drottningen. Ja, och det är någon som kommer ihåg också, va? Någon som hade varit i kavalleriet eller något sånt där. Alltså i häst. Han var riddare, va? Ryttare. Mm. Så då. Så tar de tillbaka honom. Kungen till Paris. Och drottningen till Paris. Och när de tittar då i bland brev och papper som han har efterlämnat. I den här husarresten. Så finns det faktiskt bevis. Påstående. Där han har kontakt med andra kungahus ute i Europa. Där han skriver att ni måste rädda mig. Ni måste gå till angrepp mot Frankrike. Ni måste hjälpa mig att slå ner revolutionen. Och det gillar ju inte folket, va? Då ser de honom som förrädare. Och vad gör de då när de ser honom som förrädare? De dömer honom i revolutionsdomstolen. Ja. Ja, han blir dömd till döden. Hans drottning då, Marie Antoinette, döms till döden. Hans barn. Utom ett. Och man vet inte riktigt var det här barnet faktiskt har tagit vägen. Det har varit mycket diskussioner om det. Var kungens yngsta son, tror jag. Var han egentligen tog vägen. För det finns inga papper, det finns inga bevis på att han har dött under franska revolutionen. Utan kanske flydde och fick barn. Och så lever kungabarn kanske i Frankrike någonstans kvar. Kungen avrättas. Och vem är det då som styr landet? Folk. Nationalförsamlingen. Det är deras nya riksdag. Det är långt ord. Och det pratade vi om när vi läste politik. Hur de satt i nationalförsamlingen så här.
De sitter på såna här läktare, va? Arena. Ja, som en arena så här. Och så har de talmannen här. Här får man gå upp och snacka inför alla. Så sitter alla här. Här är det Sverige också. I, vad heter det? Vad sa du? I riksdagen. Är det inte Sverige? Jo, det är det. Precis. Men de som var till vänster här, som satt till vänster, de ville ju förändra samhället jättemycket. De ville dela ut adens marker till fattiga bönder. De ville att adeln skulle betala skatt. Och att mindre skatt, håll lite på nu. Och bönderna eller tredje ståndet skulle betala mindre skatt. Kyrkans mark, de äger ju massor i kyrkan alltså. Det skulle nog också tas ifrån dem. Och här satt de liberala eller centern. Här satt de som var kungavänliga. Högern. Och här satt en del adelsmän också. Men det bildas en liten regering som heter välfärdsutskottet. Och det ska jag prata om nästa gång. För det är här sen skräckväldet börjar. Välfärdsutskottet. Och så fanns det något annat utskott också. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Nationalutskottet eller något sånt där. Men de som ledde det här, de som hade mest makt i de här grupperna, de är jättekända i historien. Robespierre, Danton, Despoulin, Saint-Just, flera av de här människorna som var väldigt radikala här. Då. Till slut så blir de så osams så de dödar varandra i giljotinen. Så det kommer vi prata lite mer om. Så. De ville väl samma sak? De ville samma sak, ja. Men när det blir sån här kaos i ett land, när ingen, man vet inte riktigt vem som bestämmer. Det är nästan den som skriker högst som får bestämma. Så är det väldigt oro. Man är ständigt rädd. Man vet inte när de börjar liksom diskutera att tycker man är annorlunda. Plötsligt, de vill ju ha demokrati, va? Men plötsligt börjar det glida över mot diktatur. Hårdare diktatur än under kungen, franska kungen. För att de blir så rädda för andra åsikter. Så att de börjar döda människor i giljotinen då, som hade andra åsikter. Som var mot revolutionen. Men skulle jag säga så här, men fan, sluta döda nu. Kan inte lägga av döda? Ahaha, var kommer du ifrån? Så tar de den personen, du är inte med oss, du är emot oss, jag anklagar dig för förräderi. Så tog de personen, skickade dem till giljotinen, kuttade huvudet på dem. Ja? Så, det blev väldigt kaos kan jag säga, men det kommer vi upp nästa lektion. Har ni fått lite, var det mycket? Nej. Har ni fått lite historia? Det finns ju fler orsaker än bara det här. Det finns ju på filmen, på bloggen. Om ni går in på lektionsfilmer. Har du sett den fliken? Det finns stor svenska, SO, engelska och sådär. Och så står det lektionsfilmer. Det finns bara fyra filmer där nu. Så det är lätt att hitta dem. Där tar ju upp den här orsaken och verkan. Och exemplet är bland annat, som jag sa förut, en trött elev som kommer till skolan. Varför eleven är...